Facebooks faktagranskare får pengar från ett företag kopplat till den kinesiska regimen då det förstärker sina åtgärder mot det de kallar falska nyheter. CNN-ankare och rådgivare till Joe Bidens presidentkampanj deltog i konferens för det kinesiska kommunistpartiet, vilken stöddes av Xi Jinping. USA nekar en KKP-tjänsteman inträde i landet på grund av hans brott mot falungongutövare. Välkommen till Kina i fokus. Facebook hävdar att det slår ner på falska nyheter, men det faktagranskande bolag som anlitas får pengar från ett företag med kopplingar till den kinesiska regimen. Facebook uppger att dess olika faktagranskande företag är oberoende, men en färsk rapport visar att de kan vara finansierade av kontroversiella intressenter. En Epoch Times-artikel uppger att en av Facebook-faktagranskaren Lead Stories delvis betalas av företaget TikTok, vilket har kopplingar till den kinesiska regimen. Detta bekräftas också av Lead Stories officiella webbplats. Företaget uppger att dess viktigaste finansieringskällor inkluderar ByteDance, vilket är TikToks kinesiska moderbolag. TikTok uppger att man arbetar med företag som Lead Stories för att ytterligare stödja ansträngningarna för att minska spridningen av felinformation. ByteDance samarbetar med det kinesiska kommunistpartiets polismyndigheter. Företaget tecknade ett kontrakt med regimens ministerium för allmän säkerhet förra året för att utbilda polisen i hur man sprider propaganda på sociala medier. ByteDance självt översvämmas av felinformation. På TikToks kinesiska plattform hävdas det via virala videoklipp att covid-19-viruset läckte ut från ett amerikanskt laboratorium och fördes till Kina av den amerikanska militären. Det mesta på plattformen publiceras av kinesiska statliga medier. Lead Stories är en av Facebooks största faktagranskare. Hälften av dess faktagranskningspersonal är tidigare medarbetare på CNN. Facebooks faktagranskare måste certifieras av International Fact-Checking Network, en ideell organisation som finansieras av eBays grundare och det demokratiska partiets donator Pierre Omidyar samt Google och miljardären George Soros. Varken faktagranskarna eller ByteDance har svarat på Epoch Times begäran om svarskommentar. I slutet av november deltog CNN-ankaret och rådgivaren till Joe Bidens presidentkampanj Fareed Zakaria i en konferens. Som värd för den internationella konferensen stod det kinesiska kommunistpartiet. Varje år stödjer Kinas högste ledare Xi Jinping konferensen genom att skicka brev eller träffa deltagare. I år lästes hans brev upp högt på konferensen och det innehöll KKPs egen skildring av framgången i bekämpandet av Kinas fattigdom. De knappt 20 kinesiska talarna är alla KKP-tjänstemän på hög nivå. Bland dessa ingår ledaren för en statlig tankesmedja, Research Institute for Marxism, Leninism and Mao Zedong Thought, och en vicepresident för Central Institute of Socialism, vilken leder Enhetsfronten, en organisation ämnad att sprida kinesiska intressen i världen. USA menar att Enhetsfronten har översyn över KKPs utländska påverkanskampanjer genom att samordna tusentals organisationer i utlandet i avsikt att sprida KKPs propaganda. Förutom att påverka inflytelserika människor i andra länder och förtrycka kinesiska dissidentgrupper. Med temat att förstå Kina syftade konferensen till att öka samarbetet mellan kinesiska kommunistpartiet och resten av världen och att, som det kallade, bygga ett samhälle med en gemensam framtid för mänskligheten. Inflytelserika västerlänningar såsom politiker, högre tjänstemän och näringslivstoppar behövs för att hjälpa det kinesiska kommunistpartiet med sin vision.
Bland den västerländska eliten finns den tidigare brittiske premiärministern Gordon Brown och den sittande presidenten för den tyska riksdagen Wolfgang Schäuble, även tidigare tysk finansminister. För att belysa den internationella dagen för mänskliga rättigheter nekar Trump-administrationen en kinesisk tjänsteman inresa till landet. Mannen är inblandad i förföljelsen av Falun Gong-utövare. Det är första gången USA straffar en kinesisk tjänsteman för att vara inblandad i förföljelsen av den andliga gruppen. Utrikesdepartementet nekar en kinesisk tjänsteman inträde i landet på grund av kränkningar av de mänskliga rättigheterna mot Falun Gong-utövare. Falun Gong, även känd som Falun Dafa, är en andlig metod som förföljs av den kinesiska regimen. Utrikesminister Mike Pompeo säger att USA kommer att neka Huang Yanxiong och hans fru att komma in i landet. Huang är polischef i staden Xiamen. Pompeo säger att Huang är inblandad i mycket allvarliga kränkningar av Falun Gong-utövares religionsfrihet då han har förhört och fängslat Falun Gong-utövare för att de utövar sin tro. Utrikesdepartementet utfärdade restriktioner mot 17 utländska tjänstemän på torsdagen, inklusive Huang. Den kinesiska regimen har förföljt Falun Gong i över 2 decennier och miljoner har fängslats. Över 4 000 dödsfall har dokumenterats. Men enligt experter är den verkliga siffran sannolikt mycket högre. Trump-administrationen har i allt högre grad intagit en hårdare linje mot den kinesiska regimens brott mot de mänskliga rättigheterna. Allt fler tjänstemän och företag har bojkottats för att de urholkar Hongkongs frihet och förtrycker uiguriska muslimer i Xinjiang-regionen. Tack för oss och på återseende!